Nej, vad är det sant? Är det första frågan? Ja, då ska jag tacka Gud. Jag antar att det är han som jag måste tacka i slutändan. Det skulle inte förvåna mig om det var där. Bara för att man inte tror på så är det han som jag måste tacka i slutändan. Så jag tackar Gud. Jag vet inte. Jo, det var jobbigt första året. När jag stressade för jag trodde jag skulle bli farsa och så inte blev det. Det var fan stressigt. Jag vet att jag inte skatade så som jag ville skata. Ja, det är väl så fan några tricks. Typ Ulfs, vad heter den? Den, vet du, man hoppar upp i backseat heter han. Och hans håller ifrån sig flytt i breten. Första försöket. Ja, alltså... Efter att vi slutade filma Street så gick jag upp 7 kilo. Och jag har inte gått ner. Så jag får inte riktigt lika mycket tjej längre. Men det är ju ändå vinter.